Flera flickor har sex ofredats på kommunala badhus. Nu vill Centern se över lagen för att kunna porta personer från badhusen. Man ska inte tveka på ambitionen i alla fall att hålla folk som inte kan sköta sig borta från badhusen. Senaste tiden har allt fler fall rapporterats till polisen där unga flickor utsatts för olika typer av sexbrott när de har besökt kommunala badhus och simhallar. På Eriksdalsbadet i Stockholm anmäldes 15 händelser förra året och nu ska polisen börja patrullera badhuset för att förhindra ytterligare ofredanden. Centern väljer nu att ta upp frågan under sina kommunaldagar till helgen. Och på onsdagen valde partiets rättspolitiska talesperson Johan Hedin att skicka ut mejl till kommunerna där han diskuterar problematiken. Och meningen är väl bara att jag vill ge dem stöd i deras arbete. Att de ska kunna känna att de ska kunna vidta de åtgärder som de tycker behövs för att stoppa de som inte kan bete sig på badhus och faktiskt andra kommunala institutioner också. Jag tror att man kanske om missriktad välvilja eller någonting annat väljer att inte vara tydlig mot den som begår den här typen av handlingar, den som ofredar någon. Man är oförberedd och man tvekar på att säga från. Men det är viktigt att alla vuxna ser och reagerar om det är någonting som händer som drabbar främst barn men även vuxna ut. Partiet vill nu alltså att man ska se över lagen för att det inte ska förekomma några tveksamheter om det är lagligt att porta människor. Det är viktigt att alla människor är betraktade som individer. Det får absolut inte förekomma någon kollektiv skuldbeläggning att någon som ser ut på ett speciellt sätt eller är på ett speciellt sätt skulle också vara någon som inte kan bete sig i badhus. Att alla, det som är den minsta gemensamma nämnaren för en passare är att man är en passare eller att man är någon som ofredar andra människor. Och sen får man ha vilket ursprung som helst.